Tjenare, tjenare! Idag är det den 10 december. Den 10 december, det betyder att det är exakt 2 veckor kvar till julafton idag. Ser vi alla fram emot. Själv har man hoppat en hel del. Snart har man inte råd med mat längre, så är det. Ja, det är ju mitt problem. Men något som inte är ett problem, det är om nästa lucka kommer vara något starkt. Vi får väl se. 10 december. Vad har vi den? Ja, vi är ju här nere. Den tar vi. Den. Yes. Då var det kul att igen. 2 stycken. Jag tror att jag bara tar en idag. Det är enkelt för mig själv. Vad har vi den? Idag var det inte så stark, ja. Det känner man ju från början om den är stark. Men den var inte så stark. Vad konstigt. Jag känner ingen styrka överhuvudtaget. Vad fan. Nu tar jag en till bara för det. Men det är någon som jävlas med mig. Känner ingenting. Men vad gör det god? Antingen har de glömt att lägga i det starka. Eller så är jag bara väldigt härdad. Vi får se. Vindstyrka nummer 6. En 6a. Jag kände bara chokladsmak idag. Så ingen styrka idag överhuvudtaget. Men fan vad god det var. Då avslutar vi för denna dag. Tror man blir jultomt i år eller? Innan man är. Men okej. Vi får ha det så bra. Ses vi imorgon. Hej då!